På Dalagatan 44 i Stockholm så bodde i början på 1900-talet en pensionerad sjökapten som hette Gustav Edvard Westermark. Han var i Ängelholm som sommargäst och hyrde in sig på Torslund i någon av villorna där. Och han fattade tydligen tycke för Ängelholm, trivdes bra här. Han började bli gammal och var inte alldeles frisk, så han började tänka på sin hädanfärd. Och jag vet inte om det var för att han var sjökapten eller vad det kom sig, men han hade den idén att han ville inte begravas under jord. Han ville heller inte kremeras, vilket man annars kunde i den här tiden. Det började komma just då. Så vad gör man då? Han tänkte ut att då får jag bygga mig ett mausoleum. Så att han kontaktade kyrkoförvaltningen här i Ängelholm, ordföranden Vitus Bjerke, och frågade om man skulle kunna få bygga ett mausoleum på den nya kyrkogården i Ängelholm. Och behandlades i kyrkorådet och han fick ja. Sen avled Westermark plötsligt sommaren 1911 när han var här i Torslund. Och då var hans mausoleum inte färdigt. Men hans änka, Emily, såg till att färdigställa mausoleet som byggdes här 1912 av byggmästare Sten, som var storbyggmästare i Ängelholm vid den här tiden. Och Westermark gravsattes alltså här inne under luckor i golvet, men alltså inte under jord. Mausoleet underhölls av hustru Emily, som betalade pengar fram till 1941 när hon avled. Och sen fanns det ingen gravrättsinnehavare. Mausoleet stod här och gjorde ingen skada. Kyrkorådet började vara lite bekymrat, för det behövde ju ändå underhållas. Så man efterlyste om det fanns någon gravrättsinnehavare kvar, men det gjorde det inte. Så då bestämde man sig för att flytta ut Westermark ur mausoleet och jordfästa honom här intill. Först hade man tänkt sig att mausoleet skulle kunna vara uppehållsplats för personalen på kyrkogården vid regn kanske. Lite förråd och sånt där, men det behövdes inte heller som, utan det står faktiskt tomt nu sedan 1971 när Westermark flyttades ut. Och det brukar vara öppet i samband med Allhelgonahelgen, så då kan man komma hit och titta in.